Jag heter Daniel. Jag är 19 år. Och jag spelar innebandy i Skövde HIF. Och jag spelar bowling. Jag tycker det är kul. Och jag spelar trummor på Skövde HIF och IFK Skövde och Sverige i handboll för damer. Jag springer med klubban med bollen. Jag fintar mot målet. Jag skjuter mot målet och jag gjorde mål. Och jag hejar på Frölunda. Och jag hejar på IFK Skövde i handboll. I fotboll hejar jag på Milan, Barcelona, Göteborg i Allsvenskan. Och jag tycker synd om Djurgården som åkte ut i elitserien. Men Färjestad suger så jävla mycket. Lika hårt som HV. Och jag brukar göra mål. Det var jättekul. Och jag spelar på för det är jättekul. Och jag spelar trummor i skolan. Det tycker jag är kul. Och jag brukar skjuta mål. I mål. Sen så springer jag mot bollen. Jag fintar bakom mål. Sen passar jag. Sen så skjuter jag. Och jag skjuter utanför. Jag brukar bli utvisad nästan varje gång. Och det är inte kul att bli utvisad 2 gånger som jag blev i Göteborg. Och jag ska köpa en bowlingkort. Det ska jag göra. För mitt andra är sönder. Men jag får spela med det så länge tills jag har köpt ett nytt. Och Mariestad luktar fisk. Men Skövde IK får börja om från 2:an. Det måste de ju göra när de inte har pengar. Vad ska man säga? Så eller så. Djurgården är ett jättebra lag i både fotboll och hockey. Djurgården gjorde 1-0-2, 0-3, 0-4, 0-5, 0-6, 0-7, 8-0, 9-0, 10-0 vann de mot AIK. Viktor Fast är en sopa. Han är en sämre än Stefan Liv. Och han kan slänga sig i väggen. Viktor Fast är en jävla flolja. Han är en jävla Viktor Fast.